Hej mina vänner. Jag har inga vänner. Idag så har jag faktiskt försökt att färga mitt hår. Det är till orange. Så här ser det ut. Vi ska göra en recension på den här toningsfärgen då. Se hur den fungerar. Du är ju lite mer ginger nu faktiskt. Jag har ett konkret exempel på hur det kan se ut när man har färgat det här. Det var ingen bra färg. Martin, kom igen. Ja, alltså knappt utav bonsai. Ska hålla i mitt här en stund till och se hur det blir sen. Något som jag vill ta upp idag och diskutera är huruvida det nya kortsystemet, passerkortssystemet, vad säger man? CR-systemet med de nya kortläsarna på M-huset. Huruvida det är bra eller ifall det inte är bra. Med mina egna erfarenheter så är det inte mycket att hänga i granen. Nej, det är ett dåligt system. Gör om, gör rätt. Ja, jag har inte så mycket mer på mitt hjärta egentligen. Det enda som är kvar av dagens inlägg, det är dagens snygging. Här kommer dagens snygging. Ja, det är jag. Tack mina vänner. Jag har inga vänner. Det var allt för den här gången. Men kom ihåg, skjut hellre löst på mål än hårt utanför. Ha det gött! Fucking albatross!